jättekul att kunna presentera en 5G-version utav våran populära rundstrålande antenn. Den här antennen finns ju för 4G-bandet och den finns för Net1's LTE 450. Och den finns då med två stycken antennanslutningar eller med GPS. Men den här presenteras också i en version som klarar 5G-banden upp på 3,5 GHz. Och precis som den här modellen, den har två stycken anslutningar för router eller modem. Den är gjord i en väldigt robust plastkonstruktion. Den har ett plastväggfäste och mastfäste och sen så följer med två stycken rostfria klammers till den här också. Och skulle man vilja så går den här även att montera av ifrån fästet. I övrigt så är den här antennen vattentät i sin konstruktion. Den här kan monteras utomhus. Det är också en annan variant av antenn som vi kommer att presentera nu i en 5G-version. Och den här varianten, den har precis som den andra en robust mutter i botten, en kontramutter och en konstruktion som gör att den kan monteras på till exempel ett tak. Den har lite lägre profil och den här antennen klarar dessutom upp till 5,9 GHz. Så att den klarar alltså ända ner från 690 upp till nästan 6 GHz. Och den här antennen då levereras med ett väggfäste som jag tyvärr inte har med mig, men i alla fall. Den här antennen går att montera som puckantenn eller som en väggmonterad antenn. Och då är det en plåtvinkel som följer med. För mer info om de här och andra 5G-antenner så titta in på vår hemsida www.induo.com. Om du vill veta mer så chatta med oss på vår hemsida eller slå oss en signal på 08 659 43 00. Ha det gott!